att hon lustat kring djävulens festbord. Hon är blott 17 år och längs vägen de går blir hon föst som ett djur under glåpord. Hon försöker att nå sin älskades blick, men ser honom vända och gå. Och bland dem som ser på är straffet hon får ett bevis för det de inte förstår. Leker hon med tvång och magi, kan hon väcka himlens raseri. Wow! Från lågornas sken kan hon gå på vatten som någon sagt, kan hon lura döden. Försvinner med röken, röken.